Jag såg på tv häromdagen min första tennismatch och har nu blivit vad man brukar kalla en fantast. Jag kan nu allt om hur en sådan tennismatch går till och jag vet precis just vad jag vill. Jag ska bli världsbäst i bollspel, slår aldrig en boll fel. Från den första till den sista får jag träna på tisdag. Jag spelar tennis en timme på tisdag och på torsdag en timme till. Jag spelar tennis till 12 på tisdag och på torsdag till 3 om jag vill. Jag slängde upp och drömde till och serva om igen, men ingen boll kom någonsin tillbaka till mig igen. Och det jag glömde kan du säkert ganska lätt förstå, att man ju måste vara två. Men vi är två på vårt bollspel och slår väl kanske någon boll fel. Och ingen av oss är världsbäst, vi spelar tennis på lekmäst. Vi spelar tennis en timme på tisdag och på torsdag en timme till. Vi spelar tennis en dag på tisdag och på torsdag vi tre om vi vill. Vi spelar tennis en timme på tisdag och på torsdag en timme till. Vi spelar tennis en dag på tisdag och på torsdag vi tre om vi vill.